Judas brev. Från Judas, Jesu Kristi tjänare och bror till Jakob till de kristna överallt, utvalda av Gud, Fadern och bevarade genom Jesus Kristus. Välsignelse, frid och kärlek önskar jag er i allt rikare mått. Älskade vänner, jag hade tänkt skriva ner några tankar till er om den frälsning som Gud har gett oss. Men nu känner jag att mitt brev istället bör bli en uppmaning till er att med all er kraft kämpa för den sanning som Gud en gång för alla har gett till sitt folk. Jag säger detta eftersom några gudlösa män har smugit sig in bland er och påstår att man, när man väl blivit kristen, kan handla precis som man vill utan att behöva riskera Guds straff. Det öde som väntar dessa män har för länge sedan fastställts för de har vänt sig mot vår ändemästare och Herre, Jesus Kristus. Jag vill påminna er om vad ni redan känner till, nämligen att Herren först räddade ett helt folk ut ur Egyptens land men sedan dödade var och en som inte trodde och lydde honom. Jag vill också påminna er om att de änglar som en gång var heliga och rena men frivilligt började leva i synd Gud har låst in dem i mörker i väntan på Domens dag och glöm inte Sodom och Gomorra och deras grannstäder som var fyllda av all slags ondska och där männen hade begär till andra män. De här städerna förstördes genom eld och är på det sättet en ständig påminnelse för oss om att det finns ett helvete, där syndare kommer att få sitt straff. Ändå fortsätter dessa gudlösa drömmare på samma väg. De förnedrar sina egna kroppar och drar sig inte ens för att håna änglars makt inte ens Mikael, en av de mäktigaste änglarna, vågade anklaga Satan eller håna honom när han kämpade med honom om Moses kropp. Han sa bara ”Det är Herrens sak att tillrättavisa dig”. Men dessa män hånar och förbannar sådant som de inte förstår. De bär sig åt som djur och gör precis vad de har lust till. De förstör sig själva. Ve dem! De följer Kains exempel och går i Biliams fotspår. Kain mördade sin bror och Biliam gjorde vad som helst för pengar och liksom kora gör de uppror mot Gud. Men precis som han kommer de också att gå under. De är farliga för er när de deltar i församlingens kärleksmåltider. De går på och stoppar i sig utan att tänka på andra. De är som moln över torra marker som lovar regn utan att ge något. Det är som fruktträd utan frukt vid skördetiden. Ja, de är dubbelt döda för de är uppryckta med rötterna och väntar bara på att brännas upp. Allt de lämnar efter sig är skam och vanära. De liknade smutsiga skum som havets vilda vågor kastar upp på stränderna. De går omkring och strålar som stjärnor men framför dem väntar det eviga mörker som Gud har förberett för dem. Henok, som levde för länge sedan, en tid efter Adam, kände till dessa människor och sa om dem ”Se, Herren kommer tillsammans med miljoner av sina heliga. Världens människor ska föras inför honom för att dömas och han ska ge dem en rättfärdig dom.” Han ska avslöja allt det fruktansvärda som de har gjort i sitt uppror mot Gud och straffa dem. De här männen går ständigt omkring och klagar. De är aldrig nöjda och de gör allt möjligt ont som faller dem in. De sätter sig själva högst och om de visar respekt för andra är det bara för att själva dra fördel av det. Kära vänner, kom ihåg vad vår Herres Jesu Kristi apostlar berättade för er. De brukade säga att det i den yttersta tiden ska komma människor vilkas enda mål i livet är att på alla upptänkliga sätt söka egna njutningar. Det orsakar motsättningar och ha Världens Ande i sig, inte den heliga Ande som bor i er. Ni, kära bröder, måste starkare än någonsin bygga era liv på den grund som är vår heliga tro och be i den heliga Andes styrka och kraft. Håll er kvar i Guds kärlek medan ni uthålligt väntar på det eviga liv som vår Herre Jesus Kristus i sin godhet ska ge er. Försök att hjälpa dem som säger emot er. Var kärleksfulla mot dem som tvivlar. Rädda dem genom att rycka dem ut ur helvetets flammor. Hjälp dem, men var försiktiga så att ni inte själva dras in i deras synd. Ta avstånd från varje spår av den. All ära tillhör honom som ensam är Gud och som räddar oss genom Jesus Kristus, vår Herre. Ja, härlighet, majestät, kraft och makt tillhör honom från tidernas början och ska göra det i evighet. Han har makt att bevara er från fall och att under jubelrop föra er fullkomliga och utan synd till sin härlighet. Amen. Judas